Ja, hörrni, jag är på väg till Mikael Bindefeld. Jag är just nu i Istanbul. Jag ska vidare till Tel Aviv. Och jag vill inte vara sen. Jag måste kolla när flyget går. Och det är i tid och jag hinner då med lite tax-free. Och här i Micke Bindefelds andra hemland Israel, som också är ett ruskigt bra matland, ska jag laga falafel med pepparrot. Jag sjunger falafelsång för oss! Och friterad avokado ihop med Israels stjärnkock nummer ett. It's a crazy thing. Så jag är faktiskt riktigt nervös. Och så blir det en hejdundrande middagsbuffé hemma hos Micke med heta apelsiner och oliver. Spicy! En israelisk sallad smaksatt med kanel och rostad aubergine med blåmögelost och pekannötter. Israel, Tel Aviv, det är här jag är nu. Första gången. Och det är nog det heligaste landet jag har varit i. Jag skulle vilja säga att det är världens heligaste land. Men här ska jag ju träffa Mikael Bindefeld. Party Mikael Bindefeld skulle jag vilja kalla honom. Eller hur? Det är han vi ser i... Han som gör alla stora kändisfester. Och är han då den här party Mikael Bindefeld? Det vet jag inte. Han är ju en man av ordning och reda. Det kan jag lova er. Och nu är vi rätt så tidiga. Men vad säger ni? Vi knackar på ändå. Får vi se om han öppnar. Då ska det alltså vara här som han bor. Mikael Bindefeld! Är det här du bor? Är? Hoho! Jag är back! Är du redan här? Hej! Du är alldeles för tidig. Ja, vi är tidiga. Tjena! Hej! Hej. Har du svårt att hitta? Ja, lite. Jag har adressen. Det är en massa små gator där man vet liksom inte varken ut eller in. Nej. Mikael Bindefeld. Det finns väl inte en fest värd namnet som inte han varit med och fixat. Från frisör till den svenska kändiselitens favoritstylist. Och nu är han professionell festfixare på det. Han har till och med spelat sig själv på film. Det är stort. Och nu ska jag få hänga med Micke och se om jag kan få lära mig lite utav hans ordning och reda. Så kanske han kan få lite av mig med det här. Ah, det löser sig, det blir bra. Ja, ni vet. Oj. Det här är ju ett lånehus som jag använder när jag är här i Tel Aviv. Är det på vintrarna du är här? Ja, lite höst och vinter. Och vår, inte sommar. Husesyn? Absolut, vi börjar med sovrummet kanske. Ja. Bra. Här är sovrummet. Ganska mörkt, och det är ju precis det man vill här i Israel, att det ska vara lite mörkt och svalt och sådär. Så att det är skönt sovrum. Men det var för hotell. Är det ingenting du gillar? Jo, jag menar, det här medför ändå lite jobb. Man ska handla och... Fast det är ju den stora grejen. Det är ju just att gå och handla som är härligt, tycker jag. Så det är ganska skönt att ro sig själv och kunna laga sin egen mat och bjuda hem polare. Och det blir liksom en annan grej än just att bo på hotell. Hur är det nu med matlagningen då? Du säger att du gillar att gå och handla. Titta. Du ser, jag försöker göra det. Har du tagit med den hemifrån? Du, där var jag inte gammal för nästan tiden. Nej, det är du inte nu, det är du inte nu heller i och för sig. Men 13 år sedan. Du ser, jag försöker i alla fall bli duktig. Ja. Det var lite nervöst att träffa Tina första gången. Och sen så blev jag lite tagen på sängen eftersom hon kom lite för tidigt. Nästan en kvart för tidigt. Och jag hade försökt att planera och göra ordning och ville göra fint för henne. Så att jag blev lite tagen på sängen. Men du lagar mycket mat. Lagar mycket mat, men jag skulle ljuga om jag sa att jag inte går ut och äter. För att det är liksom en av de stora grejerna här i Tel Aviv. Det är just maten. Jag älskar att gå ut och äta här. Vi ska äta så mycket god mat, vi fattar inte. Vad är det mer vi ska se nu? Trädgården. Ja, det ser vi, så vi kan börja laga käk. Varsågod. Ja.
Nej, men... Skönt. Perfekt väder. Och här har vi konquats. Yes. De är lite bäska, men vad gör de med dem för något? Oh, man kan ha dem bara i vinägretter och i sallader. Ja, gott. Äta sådär. Mm. Du har inte vågat inte göra det. Jag tror att de är sura för det. Mm, jättegoda. Mm. Jag förstår att du trivs här. Mm. Jo tack, det där huset hade jag också velat bo i. Men nu kan jag faktiskt inte bärga mig. Jag ska ut i Tel Aviv, hänga runt folkvimmel och uppleva Mickes smultronställe och få inspiration till att laga all den där goda maten som jag vet finns där. Man blir yr av lycka! Ja, men det är så mycket färger och så härligt här. Och billigt är det dessutom. Är det det? Ja, men faktiskt. Men hur räknar jag då? Israeliska shekel. Du tar nästan exakt gånger två. Vad står det där? 4200. Nej, står det det? Ja, det gör det faktiskt. Det är väldigt billigt här inne, tycker Micke. Vad har du för plånbok? Ja, det är fint. Excuse me, how much is this? 120. Oh, jag vill ge den till dig. Du får den här. Nej, jag får den. Jo, men perfekt att gå och handla. Vad gullig du är. Kolla på, du passar perfekt. Nu ska vi ha någon från marknaden. Tack så mycket. Jag fick en korg. Wow. Hej. Den här glassen är typ världens bästa glass. Det här är tortyr för dem där hemma att se detta. De gör allting själva här. Kolla. Kolla när han står här. Ser du? Vilket berg med glass. Yes! Den är fantastisk, den här. Thank you. Mm. Ja, jag har bestämt mig. I would like the almond ice cream. And then I would like passion sorbet, please. Men hur noga är det med vad du stoppar i det? För man, du är rätt så noga, är det inte det? Jo, men du glass. Du tränar. Glass är ju jättenyttigt, tror du inte det? Jo, det är det. I would like the bigger cone. Extra everything, extra almonds, and the passion fruit. Han gillar sött. Det blir underfett. Sådär, lite rått. Sådär. Hej då! Men det är Micke, varför fick jag faran att Israel för att träffa dig då? Det är något speciellt med Tel Aviv som känns ungt, välkomnande, inkluderande. Väldigt mycket energi här, mycket ung... Men vad är den? Hur är den nu? Du är född i Göteborg. Mm. Född i Göteborg. Pappa också. Mm. Men när pappa pensionerade sig, då flyttade han hit. Och det var framförallt de sista åren när pappa levde som jag var mycket här nere och blev liksom riktigt förälskad i Tel Aviv. Jag kommer från en judisk familj så jag är liksom uppvuxen. Vi har ju alltid åkt till Israel mycket när vi var små. Så många andra åkte till Kanarien och åkte vi till Israel på jul och påsk och sådär. Så att jag har ju varit väldigt mycket här. Barndomsminnena här då? Vi tyckte dels att Tel Aviv var ganska tråkigt. Och så var maten så fruktansvärt dålig här, tyckte man. Du tyckte inte om maten då? Det var ingen bra mat här, det var verkligen inte det. Utan det är någonting som har kommit de senaste 5-10 åren. Men du, nu är jag ju här. Några dagar med dig. Mm. Vad ska du visa mig? En av världens galnaste, sexigaste, knäppaste och tokigaste restauranger faktiskt. Sexig, knäpp och tokig. Ja, men det låter... Det är nästan som att... Ja. Det passar, det skräddas. Det passar jättebra. The Salon heter det. Jaha. Vad är det som är så tokigt med det då? Ja, men det är en av, eller, kanske inte en av, utan dessutom Israels mest kända kock som heter Eyal Shani. Han är galen, självupptagen och enormt kreativ. Han har varit en av de som har förändrat det israeliska köket och gjort det till vad det är idag. Wow! Det där låter ju häftigt, läskigt och pirrigt. Ja, men allting på en gång. Men jag måste ju värma upp. En matmarknad blir ju alldeles, alldeles utmärkt. Så att jag drar dit och så får vi väl se. Kanske det blir lite matlagning där också. Nu är jag i den här marknaden. Massa olika grejer. Och jag vill laga falafel med gurksallad och pepparrot. Men jag har ingen spis. Jag har ingenting. Jag har massa grönsaker. Jag har alla ingredienserna. Och nu försöker jag få till det här om jag kan få låna hans olja. Men jag vet inte riktigt om det funkar. So I wonder if we can just share kitchen for one hour. One hour. Okej. Vänta. No, with this. Ni stannar där. Okej. Okay. Nu är vi framme alltså. Ja, det här är mäktigt.
Du, vi måste köpa oliver. Oliver, nu har vi stått inne i olivståndet och förhandlat. Och är det värt det, tycker vi? Jag är i Tel Aviv i Israel hos Mikael Bindefeldt. Och jag har tagit mig till en marknad för att laga falafel, men det är ett problem, jag har ingenstans att koka. Så nu håller jag på att förhandla med Jakob och kanske får jag dela kök med honom. Ja, nu har vi stått inne i olivståndet och förhandlat. Och jag får laga mat en timme i köket tillsammans med den här killen. Han vill gärna bli filmad, men det kostar 1000 svenska spänn. Och är det värt det, tycker vi? Ja, det är det. Okej, här står jag med Jakob och han bara skriker brygga, brygga, brygga! Brygga, brygga, men det är inte det som vi ska laga just nu, för nu ska vi göra falafel. Vi ska göra den traditionellt med spiskummin, kardemumma, massa goda grejer. Vi ska göra en sallad med gurka och lite pepparrot. Och det har Jakob aldrig smakat, så det ska han få smaka till mig. Här har vi kikärtor som jag har mixat i matberedaren. Och grejen med en bra falafel är att ha råa kikärtor, lägga i blöt och sen bara mixar man det så att man får den här crunchinessen. Man vill ha det liksom lite bitigt, så inte använda kokta kikärtor. Det är ju sånt. Det är bara mos, det skiter vi. Ja, då sätter vi igång. Vi har mjölet tillsammans med kikärtorna. Vi blandar också i spiskummin, kardemumma och chiliflakes. Nu ska vi ha i lite riven vitlök. Vi ska ha riven vanlig lök, koriander, persilja. Hackar vi det så blandar vi ner det i smeten. Vi ska ha lite salt också. Alltså israelisk mat är ju, det är så mycket, det är färska örter, det är, man har mycket av allting, du hackar allting. Hemma är det lite så här, för att vi är lite snåla, man fluffar upp det och man gör en fluffig sallad. Men hacka ner det så blir det som en explosion i munnen och det är ljuvligt. Så ska vi också ha i lite bakpulver. Och bakpulver det ska jag blanda i vatten innan jag tillsätter det smeten. Och varför man gör det? Det är bara för att man vill att bakpulver ska blanda sig jämnt med smeten. Och det är nu ska det bli formbart. Och sen ska jag be Jakob här att hjälpa mig att forma de här små bullarna. Fritera dem i het olja. Och till det så gör vi då en gurksallad med äpplen. Look at that! That's our audience! Hello! This is Swedish television. So you, if you look into the camera and say, hey! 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 Burika, burika, burika! Burika, burika! We have the cucumber. Nu pratar jag lite engelska här och lite sånt. Jag blir lite sånt skånsk internationell när man står här. Här har vi då vackra, vackra, fina, fina gurkar. Tar vi på pepparrot. It's a spice. It's strong. Like wasabi. Yeah. I like it. Yeah. So how it's called? Pepparrot. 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 Ja, han säger det på skånska också. En gång till. Pepparrot. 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 Det här är ju jordens lättaste sallad att göra. Riven gurka, riven pepparrot. Jag har lite såna här fina, fina salta mandlar. De bara precis hackar jag över. Pessar sig.